Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Den har lämnat fältet. En jämn start. Där vi har bland annat då nummer 3 Uncle Topilo och längre ut nummer 6 Grainfield Ace. Där bakom 4 Yr. Det är nummer 3 Uncle Topilo till ledningen före 6 Grainfield Ace 4 Yr. I andra spår sedan 7 Caddy Cassandra. Galopp för nummer 2 Classic Kimble. Ur första kurvan så leder nummer 3 Uncle Topilo. Först häst i andra spår 6 Grainfield Ace. Bakom 4 Yr och 7 Caddy Cassandra. Sedan följer 1 The Perfect Torkdal och nummer 9 Hamilton Noah. Första 500 meterna 1.11,0. Vi börjar sista varvet, gör vi det med nummer 3 Uncle Topilo i ledning. Utvändigt 6 Grainfield Ace. Där bakom 4 Yr och 7 Caddy Cassandra. Tredje par invändigt för 1 Perfect Torkdal har, har utvändigt nummer 9 Hamilton Noah. I rygg där nummer 10 Umberto Axe. I rygg där nummer 8 Philistine Face. Så det är 2 Classic Kimble och nummer 5 Sticky Tubel. Så kommer attack från nummer 7 Caddy Cassandra som snabbt via tredje spår närmar sig ledande 3 Uncle Topilo. Samtidigt når man varvet på 1.14,3. 550 meter kvar. Nummer 3 Uncle Topilo och 7 Caddy Cassandra med 4 Yr där bakom. Fram som fjärde häst nummer 9 Hamilton Noah. Det är 3 Uncle Topilo som leder. Det är 7 Caddy Cassandra på utsidan. Där bakom är det 4 Yr och nummer 9 Hamilton Noah. Först in på upploppet. Nummer 3 Uncle Topilo. På utsidan 7 Caddy Cassandra. Så försöker också nummer 9 Hamilton Noah. 3 Uncle Topilo har ryckt undan någon längd. Mitt i banan tar 9 Hamilton Noah upp jakten. 3 Uncle Topilo. 9 Hamilton Noah. Allt jämt 3 Uncle Topilo. 9 Hamilton Noah kommer närmare och närmare men inte förbi. Det är nummer 3 Uncle Topilo. Uncle Topilo vinner luftfördelarnas lopp. Det är Peter Untersteiner i sulken Johan som tränar Uncle Topilo. Grattis. Tackar. Johan var ju tvåa med Jetset på Vincennes, så du fick ju bjuda en lite här och vinna åt honom också då. Ja, vi båda hade tränat bra tydligen. Jo, hästen var i fin författning och han var väldigt fräsch och fin. Och, så det var en fröjd att köra här. Du gjorde något lite dryck där i början på upploppet och det var det som räckte. Ja, det klarade sig. Så det var bara plus, han vinner på 13 blank, det är bra det. Ja, han är duglig för klassen, absolut. Vi pratade om Star Olici förut i British Crown-loppet, det som du kör åt Helena Burman. Hur sätter du in henne där? Har ju spår lite långt ut, men får hon ett smyglopp så är hon ju rätt så vass på speed, det har hon ju visat. För hon har ju varit ute i stentuffa lopp, men hon möter ju några bra idag också. Ja. Grattis till dubben så här långt. Tackar. 2 segrar för Peter Untersteiner, nu är det Uncle Topilo. Tränare utav Johan Untersteiner som är första mål i luftfördelarnas lopp.